välkomna tillbaka till The Brother of Berg. Ny dag, nya möjligheter. Det är så här i alla fall att vi har blivit utmanade av Let's Feast. Soda Stream Challenge. The Soda Stream Challenge, yeah. Concentration on English liksom. Det är väldigt starkt. Jag måste ändå komma in och säga här, ni andra vet att vi tränar. Vi är, alltså jag är i alla fall väldigt målmedveten om vad jag stoppar i till mig och brorsan. Sockerfria vatten! Det här gör du ju sockerfritt vatten på. Ja, det är... Sugarfritt. Vad är den här brorsan? Häller i. Och sen när du mixar så får du ju ett äpple. Ja, exakt. Det, bananer, det kommer kiwi. Bananer, kiwi, bananer, kiwi, kiwi, bananer, bananer, kiwi, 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 kiwi, bananer. Våran... Allt innehåll de har i hemmet, jag kommer gå igenom kyl, frys, kyl, frys, frys, kyl. Vad ska du mena kyl och frys? Kyl, frys, frys. Chill. Man kan hälla i här och dricka. Jag ska köpa en soda så blir man den. Vänta. Ängel. Jag vill aldrig vara själv. Börja blanda den drickan som vi ger och ser. Vi ser ett rådjur som betar längre ner och ger. Skål på det blodet! Det är alldeles så. Jag tar en till sänkare. Är du dum?